Att jobba med tema, det kan rikta din roman men det kan också bli ett kreativt verktyg. Hur då då? Häng på nu så ska jag förklara. Men innan dess, ta och prenumerera så missar du inte nästa avsnitt heller. Nu kör vi! Kritiker och litteraturvetare pratar ofta om tema men deras sätt att se på tema är ett annat än författarens. För en litteraturkritiker eller litteraturvetare så är temat mer ett sätt att försöka förklara texten eller analysera texten. För författaren så är det främst ett kreativt verktyg som kan hjälpa dig i ditt skrivande. Ni som har läst Stephen Kings On writing, eller Att skriva som den heter på svenska, ni vet att Stephen King, han körde ju fast i en roman en gång och då ställde han sig frågan, vilket är temat? Och det gav honom berättelsen och han visste hur han skulle fortsätta men då var han tvungen att börja om och skriva om allt från början. Så kan temat fungera, att det ger dig en riktning i berättelsen, den förklarar, aha, det är på det här sättet jag ska skriva. Låt oss ta ett exempel. Det är stor skillnad om en person flyttar från sitt land till ett annat land och temat är flykt. Då kommer ju flykten vara i fokus, det personen flyr ifrån. Men om vi istället använder temat att skapa en ny identitet eller att starta om sitt liv då blir det ju mer fokus på det som händer i det nya livet. Är ni med? Så det är ett sätt att använda temat för att rikta berättelsen. Men nu ska vi prata om temat som verkligt kreativt verktyg. Och då pratar jag som en kreativ igångsättare som ger dig idéer och uppslag. Låt mig ta ett exempel även här. Låt oss säga att du har en karaktär som vill bli vän med sin granne. Då kan du fråga dig, ha, vad är det för tema här? Vad står det här för? Kan jag ringa in ett tema hos den här karaktären? Då kanske du har temat, ja, den här personen vill bli mer öppen och sträcka ut en hand till andra eller andra möjligheter. Då kan du applicera det temat, använda det temat på andra karaktärer i boken. Då kanske du har någon som vill sluta dricka alkohol och så kan du lägga det temat, det rastret på den personen. Och då kanske den personen agerar helt annorlunda. Då kanske det betyder att den sträcker ut på det viset att den går med i AA. Som du ser så kan det här med temat göra att du får ett persongalleri som på något vis hör ihop. Men läsaren kommer inte märka det. Men du får enklare att skapa det här persongalleriet. Man kan säga att du sätter fingret på en rörelse som karaktärerna är indragna i. Ja, nu har du fått pröva två olika sätt att använda temat som kreativt verktyg. Nu är det dags att du får göra en övning så du får testa det här i praktiken. Första kapitlet i din roman har den här handlingen. Protagonisten stjäl pengar av en släkting och flyttar till en annan stad. Vilket skulle kunna vara temat i den här berättelsen? När du har bestämt temat, fundera om det temat kan hjälpa dig att komma underfund om fler händelser som kan inträffa i den här romanen. Ja, händelser som alltså rimmar bra med det tema som du har bestämt. Ja, då har vi pratat om temat som kreativt verktyg vid romanskrivande. Och som du såg av den här övningen så kan ju temat också användas för att skapa händelser i din roman. Bestämmer du vad temat är så kan du hitta scener helt enkelt i din roman. Du kan ju också ha olika teman för olika delar i romanen. Om du kommer på andra varianter eller hittar idéer, ta skrid i kommentarsfältet här nere eller mejla mig. Mailadressen ser också här nere. Och nu återstår bara en sak att säga. Lycka till med romanen!